Immaterialrätt Alfons Åberg-fallet. Vi har läst ett fall som handlar om en tvist som står mellan författaren till böckerna om Alfons Åberg och ett radioprogram producerat av Sveriges Radio som heter Pippi Rull. Fallet i stora drag handlar om författaren av Alfons Åberg som känner sig kränkt av Sveriges Radio som gjort parodi på hennes verk genom att ha sammansatt repliker från böckerna om Alfons Åberg och replikerna från en dansk actionfilm. På danska betyder Alfons hallick och av den anledningen beskrivs Alfons i det här fallet som en hallick som är ute på Danmarks gator för att sälja narkotika. Författaren av verket känner sig mycket kränkt och tycker att man gjort satir och förlöjligat hennes böcker om Alfons. Medan Sveriges Radio menar att man gjort ett nytt verk och av den anledningen inte inkräktar på hennes upphovsrätt. Författaren väljer att anmäla Sveriges Radio och därefter ta upp fallet i tingsrätten som dömer att Sveriges Radio är oskyldig och därmed går vinnande ur tvisten eftersom att man anser att det är en parodi och inte en satir, vilket är lagligt. Författaren GB överklagar till hovrätten som endast fastställer tingsrättens dom. Författaren överklagar återigen till högsta domstolen som då fastställer hovrättens dom. Alltså den som tingsrätten fattat. Vilket slutligen leder till att författaren går förlorande i tvisten. Tingsrätten, hovrätten och högsta domstolen menar att på dels att det inte handlar om satir utan parodi. Vilket är tillåtet enligt svensk lag. Man menar också att Sveriges Radio och Pippi Rull inte inkräktar på hennes verk. Utan har skapat ett nytt verk med hjälp av Alfons Åberg. Och av den anledningen inkräktar inte Sveriges Radio på GB:s verk. Lagen det rör är upphovsrättslagen. Kärande är GB som är författare till Alfons Åberg och svarande är Sveriges Radio AB. Kraven som kärande ställer på svarande är att betala skadestånd på 100 000 kronor eller annars skäligt belopp samt att radera inslaget från hemsidan. Fallet avgjordes först i tingsrätten, sedan överklagades det och togs i hovrätten för att sedan återigen överklagas till högsta domstolen. I båda överklagandena fastställde det högre instanserna tingsrättens dom. Det som tingsrätten diskuterade kring var om inslaget var självständigt eller om det var en bearbetning. Man kollade också på om det ansågs som en satir, parodi eller travesti. Alfons Åberg är ur GB:s verk en genomsnäll kille som avstår från våld och droger. Den miljön Alfons blir placerad i är därför helt främmande mot hur han gestaltas i GB:s böcker. Den starka kontrasten gör att tingsrätten anser att det är tydligt satirisk eller parodisk. Och att det är en så pass stor kontrast att inslaget Alfons inte kan kopplas till hur GB har illustrerat honom. Tingsrätten menar att det är ett nytt verk enligt paragraf 4, andra stycket i upphovsrättslagen. Vilket resulterar i att det inte är ett brott om man skapat ett nytt verk. Och då ingår det inte i hennes rättigheter som upphovsman. Kärande menar att det är en kränkning av hennes ideella rättigheter. GB anser att sammanhanget som Alfons har placerats i är kränkande på grund av att Alfons tydligt avstår från bråk och beskriver sina böcker som en helille person. Eftersom att tingsrätten anser att inslaget är en parodi eller satir blir det tillåtet och därmed inte kränkande mot GB då det anses som ett eget verk. Parodin anses vara tillräckligt tydlig för att inte kopplas till en ursprunglig Alfons vilket gör att det inte är en kränkande handling. Högsta domstolen fastställer tingsrättens hovrättsdom vilket innebär att SR inte fälls och går därmed vinnande ur rättegången. Anledningen till denna dom är för att inslaget anses vara en tydlig parodi som är tillåtet och det har alltså inte skett en felaktig eller kränkande handling och därför vinner SR fallet och inte GB. I upphovsrättslagen kapitel 1 menar man att den som skapat ett litterärt eller konstnärligt verk har upphovsrätt till verket oavsett om det är skönlitterär eller beskrivande framställning i skrift eller tal, datorprogram, musikaliskt eller sceniskt verk, filmverk, fotografiskt verk eller annat alster av bildkonst, alster av byggnadskonst eller brukskonst eller verk som har kommit till uttryck på något annat sätt. Denna tvist hade undvikits genom att båda parter haft mer koll på framförallt upphovsrättslagen och vad som är parodi samt vilka verk som anses vara självständiga. Pippi Rull borde ha tänkt till för att inte hamna i den här situationen. Det ligger i gränsfall till att
har inkräktat i hennes upphovsrätt och du borde ha bättre koll på vad man exakt får göra och inte. Vad som gäller i upphovsrättslagen och patent- och registreringsverket. Och du borde eventuellt till exempel ha kontaktat GB innan du använt hennes verk för att undvika att fallet skulle komma att ta upp i domstol. Patent- och registreringsverket är den instans som har koll på vad som gäller med patent och registrering och är väl värt att ta hänsyn till att kolla upp innan man väljer att använda någon annans verk. Och framförallt om man ska använda det på ett sådant sätt som man kan förutspå att den som är upphovsman till verket inte kommer att uppskatta. GB har alltså upphovsrätt på sina verk och väcker därför tala mot SR då hon anser att det bryter mot denna lag. Hon menar att SR har kränkt henne själv och hennes verk och att hon har den enda rätten att använda Alfons Åberg i olika sammanhang. Vad GB borde tänkt på innan hon väckte tala mot SR är vad som klassas som ett självständigt verk. Om ett verk är självständigt betyder det att verket omöjligt kan klassas som en bearbetning eller en kopia, då det skiljer sig tillräckligt mycket från det ursprungliga verket. GB i sin tur skulle också kunna läsa på om upphovsrättslagen för att veta vad som gäller i fall som sådana, för att därmed förmodligen kunna förutse att hennes underlag är för tunna för att kunna vinna målet. Och därmed hade det inte varit någon idé för henne att ta upp fallet till tingsrätten och också driva fallet så långt som till högsta domstol, eftersom att hon förmodligen hade vetat att hon inte kunde vinna och därmed sluppit att betala höga rättegångskostnader. Man kan alltså konstatera att denna tvist hade främst kunnat undvikas om båda parterna hade haft bättre och mer genomgående koll på lag och rätt, eftersom man då hade kunnat förutspå hur fallet skulle sluta och därmed hade det inte varit någon idé att ta upp fallet i rätten, vilket naturligtvis hade varit en fördel för båda parter då det tar otroligt mycket energi från båda. Enligt upphovsrättslagen kapitel 1, paragraf 4, så står det att den som översatt eller bearbetat ett verk eller överfört det till annan litteratur eller konstart har upphovsrätt till verket i denna gestalt, men den äger icke förfoga däröver i strid mot upphovsrätten till originalverket. Och där menas att med delar av ett verk utnyttjas för att skapa en parodi eller travesti så anses det nya verket vara självständigt. Vad SR borde tänkt på innan det publicerade inslaget är vad som egentligen menas med upphovsrätt. Man får enligt lag inte inkräkta på andras verk och SR borde då ha bättre koll på vart gränser går innan man inkräktar andras verk. SR anser att sitt inslag är en parodi och tycker därmed inte att det är att ta ifrån en annan persons verk, då parodier är tillåtna. Det är också detta som går igenom hela vägen i rätten och domen blev sedan att det ansågs vara en parodi. I det svenska systemet friar man hellre än att fälla, eftersom att rätten ansåg att verket skiljer sig mycket från det ursprungliga Alfons Åberg så är en parodi och det är därmed tillåtet. Några etiska dilemman som kan uppstå i detta fall är dels att GB anser sig att hon har blivit kränkt just för att SR har tagit hennes Alfons och visat honom en helt annan miljö än vad hon har tänkt sig. För GB är nog hallig, brottsling och drogmissbrukare det värsta scenariot för Alfons Åberg. Och därför känner hon sig kränkt. Det man kan fråga sig är om att det är okej att i princip göra det motsatt av ett ursprungligt verk. Alltså att man har tagit en påhittad barnälskad pojke och vänt honom helt till en brottsling. Det är troligtvis på grund av detta, av att detta verkligen träffade henne i hjärtat och att hon tog det personligt som man har tagit det så långt. Alltså det är också domstolen. SR borde kanske tagit mer hänsyn till GB och inte använt Alfons Åberg i just en sådan miljö. Men eftersom det inte är med en parodi uppstår inget etiskt dilemma för den. Under arbetets gång har funderingar kring yttrandefriheten dykt upp hos oss när vi diskuterat fallet och analyserat detta. Vi har diskuterat kring den hårfina gräns som finns mellan vad som gäller för yttrandefriheten och vad som till exempel är en kränkning eller hets mot folkgrupp. Vi har också funderat på vad som skulle hända om upphovsrättslagen stramades åt ännu mer. Skulle det hjälpa att det som äger upphovsrätt till något eller skulle det bara påverka yttrandefriheten och göra anspråk på denna? Vi har under våra diskussioner kommit fram till att vi anser att vi tycker att yttrandefriheten borde gå före upphovsrättslagen med tanke på att detta är en av Sveriges grundlagar. Och dessutom bör vi vara en förebild för andra länder som inte följer yttrandefriheten för att visa världen hur viktigt det är att alla ska få säga och tycka vad man vill. Naturligtvis så länge man inte kränker någon för vare sig etnicitet, religion eller sexuell läggning.
Man kan också tycka att GB har ensam rätt på att använda allt hon sover. Det är trots allt hennes verk och vi tycker därmed att hon har rätt att bli upprörd. Vår åsikter är dock delade i denna fråga, då vi också tycker att parodier är en rolig sak och att det bör tas som ett skämt. Just i detta fall anser vi att parodin har gått lite för långt, då rör sig innan Fons Åberg i en helt annan miljö där han framstår som hallig, drogmissbrukare och kriminell. Vi förstår därför varför GB är upprörd, då skämtet har tagits för långt. Domen blev som sagt att SF förödes och blev inte dömda för brott mot upphovsrättslagen. GB gick alltså förlorande ur rättegången och fick inte igenom sin vilja. Detta tycker vi är rätt genomfört och trots allt bara var en parodi som är tillåtet i Sverige. Utan parodi tycker vi samhället skulle bli allt för seriöst. Så det gäller att släppa efter lite och låta andra människor skämta om saker även om det ligger gott om hjärtat. Tack för oss! Hur långt blev det?